Välkomna till ett annorlunda avsnitt av Jakt är jakt. Vi ska kasta oss in i forskningens värld. Som jägare så är jag otroligt intresserad av hur viltstammarna mår och förvaltningen av dem för att kunna balansera det på bästa sätt. Och vi har fått möjlighet att följa med Anders Johansson från Sveaskog och Fredrik Stenbacka från SLU i ett forskningsprojekt som heter Viltsamverkan i brandens spår. Och det de frågar sig är egentligen, hur påverkas viltet när verkligheten blir så här? Ja, det här är ju Anders Johansson från Sveaskog och Fredrik Stenbacka från SLU. De ska nu utbilda oss i allt det här kring forskningen som sker i brandens spår. Mm. Det här har ju varit ett otroligt område och kan jag tänka mig att få göra ett forskningsprojekt som det här i. Men varför gör Sveaskog det här? Framförallt för att vi tycker att vi behöver hela tiden ha bra kunskap om vad som händer och sker. Men just i det här fallet, då handlar det mycket om att älgarna i det här området har vi upplevt ha en väldigt hög kvalitet även innan branden. Ja, det här är intressant för som jägare så läser jag ju mycket av kritiken som Sveaskog får för sina olika, ja men det är avskjutning från helikopter och det är lite olika så här, folk reagerar väldigt starkt på. Och för mig som jägare så det ledde ju till att jag blev lite intresserad, vad gör Sveaskog egentligen? Och det var så jag på något sätt fick nys egentligen om det här forskningsprojektet. Ja. Och det är kanske viktigt att nyansera det. Sveaskog gör ju mycket mer än att jag vill jaga från helikopter. Men vad är tanken att det här ska leda till? Liksom? Vi har ju ett älgförvaltningssystem idag som ska vara adaptivt. Ja. Där. Och då måste vi helt enkelt skaffa oss kunskap. Och det bästa sättet tror vi det är ju att skaffa oss kunskap tillsammans med andra. Och då tog vi upp frågan med SLU också kring att det här är någonting, det blev ett unikt tillfälle också i med branden. Ja. Att studera vad som händer ifrån ett, man ska kalla nollläge fodermässigt. Och med tanke på att älgarna hade väldigt hög kvalitet i det här området. Varför tror du att älgarna just här har så hög kvalitet? Det är nog massa olika foder som är foder är ju nummer ett. Alltså, vi har mycket foder i det här området. Och att älgarna kanske inte har fått bara hur många som helst under rätt lång tid. Tillsammans med en kombination med predation. Ja, det är ju väldigt tätt med björn här. Mycket tätt alltså. Och det är klart, predationen den plockar väldigt mycket underifrån. Och detta tillsammans med jägarnas insatser i de här områdena under lång tid har förmodligen lett till att varför jag brukar säga vi har faktiskt Sveriges tyngsta älgar här. Om man tittar statistiskt på det här materialet som jägarna samlar in då, alltså slaktvikter, så är snittvikterna högre i det här förvaltningsområdet. Ja, det där är ju jätteintressant för mig som jägare, jag jagar ju i Västjämtland och har jagat där i drygt 20 år. Och jag har ju sett hur medelvikterna bara går neråt och neråt. Och det har lett mig till att fundera över vad är det för förvaltningsmodell vi egentligen har? Eller har vi egentligen en förvaltningsmodell just i mitt område? Det är klart att det skiljer sig över landet men min upplevelse har väl varit att vi hamnar lättare att vi håller på med numeräravskjutning, inte en kvalitativ avskjutning. Och jag är lite orolig för det. Vart är liksom stammen på väg och hur mår älgarna egentligen just i mitt område? Jag ser ju att, jag lockjagar ju väldigt mycket och jag ser ju att det är otroligt låg ålder på tjurarna. Brunsten blir, som jag upplever det, senare och senare. Jag är ju inte forskare och har ju naturligtvis bara mina egna ögon och erfarenheter att luta mig mot. Men jag tycker att det är ganska uppenbart. Vad skulle ni säga? Vad behöver vi göra som jägare? Vad kan vi göra för att det här ska bli, att vi ska nå en högre kvalitet på älgstammen? Jag tror väl att älgförvaltningen i Sverige ska ju vara, det är ju den modell vi jobbar efter, att den ska vara adaptiv. Så att modellen i sig... Adaptiv betyder? Flexibel, ska kunna förändra.
Så jag tror att modellen i sig funkar nog säkert. Men det är ju frågan vad man har för verktyg då. Just i Jämtland till exempel, andra områden, vad man upplever att det är något som är galet. Ja, som ni hör så är det här ju massa spännande saker som vi skulle kunna prata om i timmar. Men nu är det väl dags att försöka komma iväg och titta lite grann på hur forskningen och projektet här faktiskt går till. Så vad ska vi göra idag? Nu ska vi gå in på en halsbandsko som heter 1926. Och tyvärr har vi inte haft kontakt med henne på ett par dagar. Och nu fick vi nya positioner i morse och är rätt säker på att hon har kalvat. Sen om det är exakt där var hon är nu eller om hon har flyttat sig dit, det får vi se. Så vi kanske inte hittar exakt kalvningsplatsen. Men hur går det till nu då? Vi smyger in på henne helt enkelt. Jag har lagt in då hennes sista position i GPSen. Sen har jag ju en pejl. Det är som en gammal hundpejl. Det finns en VHF i halsbandet och den är ju min livlina. Hon kan ju vara ute och beta. Kalvarna kan ligga en bit ifrån. Så vi kommer att smyga in i motvind och det kommer att gå långsamt. Det kommer att gå tyst beroende på förhållanden. Sista 100 metrarna kan gå ta en halvtimme. Så det är steg för steg. Jag har den här älgkon ett par 100 meter bort nu. Och färska björnspår. Det kan vara så att vi har björn precis här. Kalvarna är slagna redan. Men då är det viktigt att se det också. Nu är vi riktigt nära. GPS-punkten säger att hon ligger ner åt det hållet. Men hon är närmare än så enligt pejlen. Väldigt nära. Så vi borde nästan snart kunna se henne. Där är hon. Här kommer hon. De ligger där. 7 meter. 2 fina kalvar. Vi vet ju att det är björn i närheten. Där. Och ju fortare vi kan gå härifrån nu och låta kon få komma tillbaka så är inte vi med och medverka till någon predation. Nu vet vi, hon har 2 kalvar. Tror ni att hon kommer flytta kalvarna härifrån nu när hon varit inne och stört? Hon kommer att hämta dem så kommer hon att byta ställe. Precis. Fostervatten, hinnor, moderkakan äter de ju upp så mycket det går. Men där är lite rester av det. Precis här har de kalvat de där 2. Och så brukar man börja hitta kalvbajs. Det är ju som en spädbarn. Ja, det där var riktigt spännande. Det är första i livet för mig att få vara med på en insmygning på älgkalvar sådär. En bra sak man kan väl faktiskt passa på att nämna i sammanhanget att stöter man en älgko i skogen den här tiden och hon går runt och visar sig och gör något lockläte så har hon ju sannolikt kalvar i närheten och då är det viktigt att gå därifrån så fort som möjligt. Vi ska inte störa dem i onödan. Men det här är ju ett forskningsprojekt. Ja, och också hittar man ensam älgkalv, låt den vara. Mamman är inte långt bort. Så gäller det med allt i skogen. Ja, inte gå och pilla på dem. Och, nej. Men en sak som jag funderar över här nu med det här forskningsprojektet. Ni har ju ett antal älgar märkta. Hur mycket skjuts av de märkta älgarna? Eller får man skjuta de märkta älgarna? Ja, alltså det finns ju inget formellt förbud så sett. Utan däremot är det ju en stor förlust eftersom det för det första det kostar väldigt mycket att märka. Och vi förlorar data. Vi förlorar en massa data och framtida data då, och kunna analysera. Så att visst, det är tråkigt när det händer. Det har hänt 6 stycken första året. Ja. Men brukar jägarna låta bli att skjuta när det kommer märkta? Ja, de allra flesta är ju det. De flesta sker utan misstag. Det finns några fall där vi vet om där man har skjutit. Vet att det är märkt. Men, och det är väldigt tråkigt så sett. Men som sagt var, ju mer intresset växer för det här, vi märker ju det, stort intresse, mycket nyfikenhet, så tror vi också att man kommer att bli försiktigare.
Men varför är Sveaskog intresserad av att genomföra det här? Jo, men det hänger ihop. Jag menar, vårt skogsbruk ska ju ske i balans med alla olika värden och vi ser ju väldigt starka samband, tycker vi då, mellan älgstammens kvalitet och även påverkan på skog. Men för det är många jägare som reagerar och tycker att skogsbolagen är bara ute efter maximal vinning, och det är klart att ur ett företagsperspektiv så kan det väl finnas en sanning i det. Men... Ja, en maximal vinning kan ju vara en maximal mångfald. Så att det är ju det är väldigt viktigt, och som sagt vad vi ser ju att i de här områdena nu där vi ändå känner att vi börjar närma oss ett balansläge. Där ser vi att vi har stora, friska, fina, produktiva älgar. Och vi börjar att få bättre och bättre ungskogar. Ja. Mitt i brandområdet har hon lagt sig med sin kalv. Hon kastar sig ut i vattnet och simmar över. Jag är på andra sidan här nu. Hon kommer snart komma tillbaka. Ska kalven få ett nummer. Märkning i örat. Tänk vad spännande att kunna följa den här älgens liv nu och se hur den växer och utvecklas i det här området som är så drabbat av brand. Kutar vi iväg härifrån, störa så lite som möjligt. Det där var en speciell upplevelse. Kon kastar sig i vattnet när Fredrik närmar sig och sen kalven trycker stenhårt. Och får komma in igen så där nära och se hur märkningen går till. Och ja, det är otroligt att få vara nära våra vilda djur på det där sättet. Och som Fredrik sa så den där, nu kryper det ett kreatur över linsen. Jag flög det. Ja, nu ingår den där kalven i forskningsprojektet Viltsamverkan i brandens spår. Och förhoppningsvis kommer den kunna ge data i många år framåt. Blir den skjuten i höst så kan man säga vad viktökningen har varit från födelse till nu. Och blir den skjuten senare i livet så kan man se hur långt den har flyttat sig från kons hemmaområde. Och just det här med tillväxten i det här området som har brunnit så hårt är ju
är ju väldigt intressant att följa. Men vilken upplevelse. Alltså helt otroligt. Att den där gängliga lilla kalven ska bli en stor, stark ko förhoppningsvis. Ja. Riktigt häftigt. Och det är fränt också, för det här är också en del av att vara jägare. Att ha det här intresset. Skaffa sig mer förståelse för hur det funkar och ja, vår möjlighet att påverka och samverka med naturen. Dag 2 här i det här spännande projektet. Fick igår möjligheten att vara med på märkning av kalv och observation av dubbelkalvar. En helt fantastisk upplevelse. Idag ska vi göra något som är lite mindre roligt, och det är att leta efter kalvar som har blivit tagna av rovdjur. Predation som de säger. Och i det här området som vi befinner oss nu så har de enligt GPS-positionerna från kon sett att här har det hänt någonting. Kon har sprungit fram och tillbaka mellan olika områden och varit väldigt nervös i sin rörelsemönster. Och det brukar tyda på att kalvarna har blivit tagna. Eller en av kalvarna, just den här kon har 2. Så vi får se om vi lyckas hitta det. Vi har ju hund med idag också. Och för säkerhets skull så har grabbarna vapen med sig. För det kan faktiskt vara så att björnen ligger kvar på sitt byte och försvarar det. Så spännande, lite risky, men också otroligt intressant. Ja du Anders. Jag hittade ju brisen. En rätt så nyslagen älgkalv. Och den här hörde till en ko som hade 2 kalvar, förstod jag det som. Ja, precis. Ja. Och Fredrik hade observerat dem bara för ett par dagar sedan, lördags. Ja, lördags. Det är tisdag idag. Ja, precis. Naturen är hård. Den är ju det. I den här tiden är det inte lätt att vara älgkalv alltså. Inte i det här området. Här är det väldigt tätt med björn då. Men det här är ju också viktigt för forskningen, alltså att ha koll på predationen. Absolut, jag menar predationen är ju en väldigt stor del i vissa delar av landet då. Och det här, vi behöver mer studier kring det. Och därför så samverkar vi nu. Det är inte, vad ska jag säga, jo vi följer ju upp absolut predationstrycket här tillsammans nu då med björnprojektet då. Men det som är spännande med allt det här är ju att forskningen som Sveaskog här är med och bidrar till, den leder förhoppningsvis till en bättre förvaltning i takt med att jakten, klimatet och rovdjurstrycket, allting förändras. Och att vi lär oss som jägare att anpassa oss till de förhållanden som faktiskt råder. Som ni förstår och hör så handlar det ju om balans. Och det gör det ju för det mesta i livet. Och vi lever i ett land som inte bara består av jägare, så vi som jägare behöver ju också förstå att det finns andra intressen än våra egna. Både när det gäller skog och djurliv och naturliv i övrigt. Och även där behöver vi på något sätt hitta en balans. Sen vill vi ju ha livskraftiga och bra älgstammar som gör att vi kan fortsätta och ägna oss åt vår passion. Så ja, det gäller att tänka sig för och ta till sig forskningen. Det är där vi kan lära oss, helt enkelt. Och nu ska vi ta med den här kalven. Den ska få fortsätta i forskningens tjänst ett tag till. Ja hörni, stort tack för att vi har fått hänga på de här 2 dagarna. Det är fantastiskt mycket kunskap som bor i er 2. Varsågod, tack själv. Superroligt. Och alltså för mig som jägare så är det grymt att få ta del av den här kunskapen. Och det är verkligen många saker som jag känner att jag kommer ta med mig i min jakt framöver när det gäller tänket runt balans och ja, mycket utvecklande förvaltningstankar. Superspännande.
hoppas ni har gillat avsnittet och tack för att ni har hängt med. Vi ses snart igen.